Här har jag tre vinnare. Svenska Deckarakademin har utsett i söndags årets bästa svenska kriminalroman. Och det är Camilla Grebes Skuggjägaren. En fantastisk bok. Hon vann ju för ett par år sedan, så fick hon också Svenska Deckarakademins pris för sin bok Husdjuret. Fick dessutom glasnyckeln, det nordiska priset, samma år för Husdjuret. Bästa till svenska översatta kriminalroman är Jane Harpers bok, som heter En förlorad man. Och sen så utser också Svenska Deckarakademin årets debutant. Och det blev i år Malin Thunberg Sjunkes Ett högre syfte. Där finns det tre böcker att välja mellan som julklapp.